Väldigt glad musik i det här spelet. Helt ny GameCube-kontroll som gjorde för Switch. Varför den Hori? Just, jag tänker att det kan vara gött att ha till när man vill spela... När man vill spela typ... GBA-spel och sånt, eller Gameboy-spel och Gameboy Color och GBA-spel. Därför DFG tror jag det kan vara gött. Och plus, den ser god ut i alla fall. Jag tänker ju den som ser ut som Super Nintendo-kontrollen-ish. Inte de andra Hori som ser ut som N64. Eller, den ser inte ut som N64. Ja, du vet vilka jag menar, den tjocka. Nu drar vi igång sittning 2. The Mushroom Kingdom will be destroyed if things continue the way they're going. Something must be done. Nej, ja precis. Ja, du vet vilken jag menar. Finns väl i alla fall lila och svart, som vet jag. Dear Princess Peach, how are you doing this fine day? No use waiting for Mario this time, my dear. We're so high above the sky right now. Ja, men höga. Even Mario doesn't have a chance reaching us up here. No princess, as long as I have this star rod, no one in the Mushroom Kingdom can touch me. Jag vet inte, den Hori-kontrollen kanske finns i fler färger. Jag vet i alla fall att det finns en svart och lila. Oh, how delightful. They deserve it for the way they treated us Koopas over the years. If you, you know, want anything, all you need to do is ask me, princess. I can grant wishes. Den kan man ju faktiskt. I'll only grant requests that I like. Anyway, think about it. You take care, Princess Peach. Enjoy your stay. Tommy och Mickey, så är det här någonting ni har spelat? Något Paper Mario-spel. Jag vet ju att ni inte gillar Zelda-spel utan Ganon, men ja, det är ju Bowser med, men det är ju inget traditionellt plattforms-Mario direkt. Hello, Princess Peach. Pleased to meet you. My name is Twink. Star Kid. Problem med your stick. A day ain't nice. Voho. Gåle, tack så jättemycket för resubben bara. Oho. Nej, det var det jag frågade dig, ja. Jag misstänker att de går på den del. Boxar för 3 lax, oh, fy fan, så jävla kul ska vi inte ha. Men jag tror man kan hitta lösa för under 1500, eller? Borde vara möjligt. Men så är frågan också hur skön man vill nästan. Jag vet att Resnorhead har en sån kontroll. Har vi pratat om för länge sedan. Får dubbelkolla lite med han. Hur mycket är det värt att lägga? Eller om man ska spara pengarna till något dåligt Master System-spel. Jag spelat Super Paper Mario. Aj, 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 det var surt, Tommy. Vad är Super Paper Mario till? Okej, men man kan säkert hitta billigare DFG. Men det är mycket pengar att lägga på en kontroll, det är helt klart. Ja, det är till Wii. Finns det Paper Mario till Wii U också, eller?
You're one of the honorable star spirit from Star Heaven. You grant a wish like that. Hur var det med Wii U för övrigt? Den hade bara HDMI ut eller hade den något annat trevligt utgång? Then, can you take me away from here? Everyone in my castle has been captured and I have to save them all as soon as possible. Jag kan inte ge honom vad den önskar. If I were a more splendid star, maybe I could actually help. Don't be sad, Twink. I will definitely do something to save us all. He's probably coming right now. Color Splash, ja, det, så det finns det Wii U också. Du har ju Wii U, Tommy. Vad är det för utgångar på en Wii U? It's a lucky star, isn't it? Är det bara HDMI? Det är lite tråkigt. Wii U är en mysig kontroll. Man kanske skulle... Ja, det var det jag satt och tänkte på nu i och med att jag har fått in en platt skärm här, Birman. Om jag ska koppla in. Så jag har Wii U i setupen också faktiskt. Det är ju möjligt. Jag har ju... Bara en... Jag har ju en Wii U och några spel som jag själv fått. Men jag vet inte vad för spel jag har. Det är inte alls många, tror jag. Jag har aldrig spelat Wii U. Kanske... Ja, kanske testat det hos en polare. Wind Waker tror jag inte jag har. Hon har släppts till Switchen. Jag har tre Wii U-spel, Super Mario 3D World, Donkey Kong Country, Tropical Freeze och Mario Kart. Wii U är kanske något att hålla koll på. Det är inte billiga spel. Wind Waker skulle jag inte vilja spela ändå. Okej. Skulle vi... Nej, just det var här vi var. Vad ska vi göra nu då, tror jag? Vad höll vi på med? Och här uppe det var någons hus då. Uppkartan fick jag. Nej, det kommer inte hända. Jag har ju det till... jag har ju det till... GameCube är det va? Jag får inte välja Zelda-spel. Wind Waker ska ju komma till Switch. Ska ju komma något nytt Wind Waker, säger de ju. Till Switchen, mest troligt. I samband med Twilight Princess och Wind Waker har de väl annonsat. Ouch! I'm sorry, sorry, so sorry. Jag menar, huge hurry. Här kommer han. You're Mario, aren't you? Thank the stars I found you. How do you do? I'm Twink. Princess Peach asked me to bring something to you. Vad gör den här då? Lucky star. Star-shaped pendant. But use the action command. You can use the action command. Ja, det kan du få berätta.
Ganon-staty, det är fräckt om. Ja, det kanske kommer det, FK. Det är inte omöjligt. Bombario, ja. Jag måste väl skaffa Luigi's Mansion också. Beerman på Switchen, så vi får spela det en gång. Press A right. Åh, oh, jävlar nu. Once you decide on the enemy, the explanation of the action command will appear. Där fick vi in en dubbelträff, okej. Okay. Ah, men då är det ju lite som Mario RPG det här. Hade du spelat det i Beerman eller? Jaha, man kan skydda sig också. Nice. Depends on the attack. Try attacking by hammer. Skicka bild på Tommy. Och att hon sagt, ja. Tjena Davy, välkommen. Stånd mitt i öronen. Bättre än att ha stånd mitt i öronen. Here you are. A foolish star kid. Knew that if I followed you, I'd find Mario. If I defeat Mario right now, I'll be famous. I'll tell Kami Koopa. She'll show her me with praise. She'll give me a race. A race vill vi ha. Fy fan, blir det bossfight nu? Jag fick inte träffat. Svår att tajma den där. Det är svårt att tajma. Eller... Det här fick jag innan. Vi testar den hammer, tror jag. Hammarattacken är ju lättare att göra så. Femton XP. Whisper och Davey alltså. Skål på er. Jag hade nästan kunnat tro att ni är bröder, Wesper.
5 gånger combo. Get the feeling though that she's very lonely. I'm building this square. Där, fan, den där statyn är jävligt snygg, Tommy. Uff, den där boxen skulle man vilja ha haft, ja. Men om jag inte gillar spelet så mycket så gillar jag ju ändå sälja grejer. Let's get down to business. Okej, vart ska jag vinna då? Vi drar härifrån. I don't know how happy I am that you made it, Mario. If you weren't in the mix, I don't know what kind of chance we have. Vi har inte, än så länge har vi inte räddat en enda av de där... Var det sju stjärnor vi skulle rädda, eller? Sju vise stjärnor. Oh, Mario! Merlin was looking for you, he lives. On that house with the spinning roof. Är det han som var mästaren, tror jag? Post office har vi varit där. Nej, här har vi inte varit. Paracarry. I deliver letters. This is the post office. Man var inte trevligare för när man gick till posten istället för att ha post i butik. Även jag dryga öppningstider, men kändes ändå trevligare att gå till posten. Oj, vi har fått brev från de här gamlingarna. Goombario, you were a lot stronger than you looked. Figured you were just some punk goomba hanging around with Mario. Anyway, you prove yourself to us. And you showed us that being good is as important as being strong, so... When you come back, do you think maybe we could be friends? Please say yes. Var du snälla nu? Om vi spöar igår. Kan vi sova här nu? Well. Hade du någon N64 när du begav sig, Davy? Eller var det PlayStation Dude? Förbi. Vilken byggnad är det som snurrar runt då? Ja, det är så svårt. Det är inte så svårt att se. I'm telling you he's out. Is someone sleeping in front of my house? Fasiken. Pancake som öppnar dörren kanske. Tänker mig lite att Pancake ser ut så där. Han står på mässor och säljer sina skumma grejer. Bra, Pancake. Hade PlayStation. Zelda GoldenEye något wrestlingspel var lite roligt, men that's it, ja.
Ja, det var väl ungefär så. Wrestling-spel var ju förbannat kul på N64. Rusa ner till porten. Så kom det något trevligt. Ryggsäck. Fan, jag trodde, som trodde du hade beställt pul i rulle. It was in the old days. One of my ancestors was up on Shooting Star Summit, and as usual. Det ska du hålla koll på till mig, DFG, om du springer på det till något vettigt pris. Man får testa det någon gång. Kan ju hända att jag har spelat det back in the days, men utan att komma på det. Lite sugen på att skaffa alla wrestlingspelen helt klart. Jag har, vad ser det ut som? Illa, slog det. Sex stycken N64 wrestlingspel upp i taket, där ser det ut som. Vilket är bästa wrestlingspelet av Wesper, enligt din smak? Är det på NES, tror jag? Matt Mania. Det är det bästa kanske. Jag har också sex. Vilket är favoriten av Wesper? Det är alla konsoler, det behöver inte vara N64. Get to the bottom of this, follow me over there. Let's see what's going on. Fan, nu hängde jag inte med i plotten här. Aha, han ska skrämma iväg dem där. This is the strange toad you were talking about. Take off. Hmm. You aren't toads, are you? I don't know what you're talking about. We're just cute ordinary toads hanging out. Reveal your true selves. Törtlarna. The Koopa Bros. Ja, jag brukade hyra wrestlingspel. När du kommer på besök DFG får vi köra lite wrestling på GameCube kanske. Och small i sängen. Ja, men jag skulle wrestla ner Borgersen här efter en kröka stream. Var small i den sängen också. Fick jag stå och reparera den på bakfyllan dagen efter, det var inte kul. Tjena Garbus, välkommen. Insane Warrior. Fan vad fint. En sax eller pixel, ja. Insane Warrior. Garbus. Storming Koopa Bros Fortress. Oj! Chapter 1. Är det första... Nej, det är vad det heter. Spiriten. Första spiriten är det här kanske. De vaktar ju en. Mm.
Den gjorde bara ett i skada ändå, den där. Och nu blir smurfanhängarna helt tokiga på läktaren. Bolle, bolle. Allt bra. Ja, det är lilla lördag. Det är alltid något korvus. Halva veckan har passerat. Nästa vecka blir det strävigt som fan. Det blir nog tvek hur mycket stream det blir nästa vecka. Jag måste nog till Trondheimsområdet, Levanger, och jobba. Jag får den köra dit med, så det blir jävligt kul. Hell ligger bland annat där uppe, vet jag. Ont i huvudet, det var ingen bra. Café Stockholm. Snyggt pancake. Jäkla bandit. Dizzy Attack Badge. Delivers a blow that makes an enemy dizzy and able to move. Den kräver bara... Ska vi skita i den? Hallå, bye! Jag blir ingen rasten. Ja, det är det Pai, hur gick det med det där spelet du lirade igår? Det såg jävligt trevligt ut. Fan, jag glömde att kolla in det där RPG-spelet du postade i Discorden med. Skicka gärna ett PM med det. Det... RPG... RPG-spel är alltid trevligt. En burk! It makes a scary spirit appear and chase. Just det. Använder man den i strider, tror du? Zelda är fint, pancake. Det var du som inte har lärt den. Just det, vi har köpt massa skit-items. Aj, you hit. Men får de first track? Testa något item. Jag förstår inte riktigt när jag själv kan skydda mig mot de där attackerna. Det är väldigt oklart. Gör inte den någon skada? Aha. Jag måste slå honom på magen kanske. Dåre som har Mario-kavar.
för att plocka fram mina slipsar någon dag. Pancake. Slipstream har vi pratat. Jag funderar på vad fan jag har gjort av slipsarna. La dem säkert på något smart ställe. Vi fortsätter att spela ikväll Pajel. Hur går det med sjuklingarna, eller sjuklingen? Han där kan vi inte göra en headbank. Jo, kan jag. Han här har ingen HP. Vad händer med han? You're injured. Aha. Jag fick taggen i huvudet. Bassministret, DJ Fuller och Puls. Bassministern. Det låter vilt. Bassministern gillar man inte med. Lite smörbröd. Är det Westbury har vattnat? Sleepy Sheep. Fan med fiender och skit det här. Vad finns här? Där har vi en sån. Hur kommer vi till den? Såna vill vi ha, för de kunde man ju byta in mot grejer. Ska vi prova att fly en gång? Det har vi aldrig gjort. Jaha, jag måste spamma för att få fly. Ja. Okej, vi tappade någon peng när vi flydde. Jag vet inte hur mycket pengar vi tappar, men... Ingen aning hur mycket vi hade innan. Ja, det är bara isolera upp med äggkartonger på väggarna och pancake. Men jag är du sugen på det, så tycker du ska göra det. Lökmaskin är full packe. Honungssyrap gör man tacka. Det är dyngrak återkommer. Ja, precis. Ordning och reda, dyngrak på fredag, som jag brukar säga. Jag inte hur jag skyddar mig. Det är så spiked gumba. Spik på huvudet. Det är redo, don't jump. Där skyddar jag mig. Okej, man måste tajma. Måste tajma den också. Ja, gör det, Berman. Gör det. Legobryggeri, exakt. Måste det vara. Oj, vad har vi här? En blixt. Nej, jag når inte upp.
kuken. Aj, aj, aj. Jag har ju fan använda något item, annars kommer vi ju dö. Det är därför vi inte har så mycket pengar när vi köpte ju för fan med items. No entry allowed, Mario. Yours truly, the Koopa Bros. Nej, det är, jag måste tajma det, Corvus. Typ precis innan fienden landar på mig så ska jag trycka A, så skyddar man sig. Men okej, okay, hur kommer vi vidare här? Missat någonting. Jag kommer inte över. Eller vi kan fråga han kanske. If we continue along the path we should reach Koopa Bros. Fortress. Det är det enda han säger. Along the path. Pleasant path. Vi har väl inget här supermushroom, nej. Inget här vi kan använda. Jump. Men jag kan väl inte använda. Det är väl bara i strider eller? Ja. Okej, okay. Någon som har en aning. Vi behöver hjälp. Jag kan inte få hjälpen nu, så jag måste ta mig tillbaka då antagligen. Om inte han, för han Gumbario som vi har med oss kan inte hjälpa till Corvus, eller? Han kan inte hjälpa till, okej. Okay. Fan vad drygt. Jag är helt värdelös på att tajma de där grejerna. Det kändes att det var lättare. Skylla på N64-kontrollen helt enkelt. Det är väl det bästa. Nej, han där vill jag inte slåss med. Ah, han där vill jag inte heller slåss med. Vi drar. Jag vill till stan och sova. Nu ska jag hoppa på det.
Väldigt god musik. Vilket är sagt ska vara det sämsta av Paper Mario-spelen, tror du? Om det här är det sämsta så är man ju lite nyfiken. Man frågar Borgersen någon gång. Han som har spelat några av de här. Oj, jävlar. Sticker Stars. Tack. Jag tror jag har det, måste sälja det. Jag får göra det, Pancake. Sälj det och köp hulerulan eller vad? Mycket trevligare. Har du hittat någon pul i rula till arkaden? Här kommer vi fortfarande inget. Inte vidare. Det är knappt lönt. Jo, det är klart det är lönt. You're a customer, aren't you? Dad's preparing to open the shop soon. I guess you got to wait a little while. Ralphs. Vem kan hjälpa oss, tror jag? Köpa det bara till PlayStation 1. Och också en spårgubbe. Crystal Eye Open Wide. Aha! En stor diskokula. Det var det med. You can see Koopa's in trouble. Tells you the location of the house where Koopa with the blue shell lives. Blue-shelled Koopa. Okay. Det vill gå tillbaka ännu mer alltså. Fått några mer brev eller? Inga nya brev. Kolla på kartan igen. Vi kan gå vänster hitåt. Princess Peach Castle, det kommer vi inte. Pleasant Path. Bomba Road. Jag har varit åt det här hållet. Ja, det var väl härifrån. Ja, här har vi varit. Ja, där uppe. Nu är det, kan vi gå upp här. Det är att han mästaren är hemma kanske. Men det är han nu. Oh, you must be Mario. Welcome to my dojo. I'm the master. I'm the head of this dojo. Fighting you då här.
Chan. Vi kan lika gärna börja och fight oss. Här kommer Chan the man. Oh, this one, but... Men varför får jag inte använda mina såna speech? Eller det kanske man inte får på de här. Jag tror det här var rätt taktik i alla fall. När, vilket var det sista spelet som kom till N64 tror jag? När var det Conkers kom? Det pratade vi väl om sist. Det kom väl jäkligt sent. Hallå Ivan! Det är lillördag vet du. Det blir då gamla spel. Det är fint. Det är själv. Köp någon Paper Mario. Det är första gången jag lirar något av spelen. Vi börjar med N64. Conker kom 01 också ja. Ja det gjorde det. Ja, vi sa väl att det här släpptes i Europa 2001 som är. Ja. Eller i Sverige. Ungefär samma tid då. Tony Hawk 3. Fy fan, det är uselt. Hallå Ragovit. Men Origami King, men spelas hur mycket N64 som helst där man. Mm. Det var Origami King. Var det Origami King som släpptes nu nyligen på Switchen eller? The winner is Mario. I'll give you this first degree card. Okay. Ska vi fightas igen eller snart? Vad gör den grejen vi fick där? Proof of Mario strength. Ja. Ska vi slåss mot han den andra också tror jag. Lee will fight you. Vi prövar. Ja, vi är redo. I bet you never seen a move like this before. Oj, han förvandlade sig till Gumbario. En tattle på honom för att se vad han har. It's Lee disguising as me, his max HP is 20. Do I really look like that? No way. His headbang and tattle has the same skill as me.
course I'm much better looking and more debonair. And I hope that I'm stronger. Oj, han gjorde en dubbelattack. Nej, men han här kommer vi kunna spela. Aj, okej, då har jag tagit tillbaka det. Fan, han är ju svinen. I've never seen a movie like this before. Ja, ja, men han får inte några mer liv när han gör så, så då går det ju ändå. Han Ivan, jag såg att ni skulle börja sälja retrospel. Stämmer det? Jag läste något om det. Here to save Princess Peach was kidnapped by Bowser. Eller köp, sälja begagnade spel, rättare sagt. Sen har Reznor Head välkommen. Har inte vi pratat om Hori-kontrollen tidigare, Reznor Head? Vi hade väl en sån. Jag vet inte, vi har snackat om en sån tidigare. Jag kommer tänka på den igen bara. Till Gamecuben, det vill säga. Ja, skulle inte ni börja sälja begagnade retrospel, Ivan, eller inte begagnade spel? Jag läste någonstans. Det är superbra att köra ihop med dottrarna, men så gött. Alltså, det är mäckiga strider. Ja, de är, det är just det. De är väl jäkligt goa Reznor till att köra Gameboy-spelen på. Om man vill köra dem på Gamecuben, det vill säga. Second degree card fick vi nu. Nu orkar vi inte det här. Okej, men det var uppenbarligen inte dit vi skulle. Must be pretty. Okej. Okay. Alltså, vi kan ju försöka slåss mot han med, men jag hörde att the East is a long pleasant. Many loyal Koopa Bros followers. Köpa mer skit här kanske. Löp och köp. Riktigt skön, ja. Ja, det är gött. Jag bara sitter och prövar om det går att motivera. Och köpa en sån på sikt, kanske. Men det är ju inte gratis. Luigi, kan han hjälpa oss, kanske? Har han tagit vägen, då? You mean there are a bunch of brothers or Koopa Troopas? Tough name to remember, huh? I have an idea, Mario. Why don't you give them a taste of our Mario Bros. Power? I'll join you and together.
fan. Det hade varit perfekt om han hade joinat. Det gjorde han inte. Oj, vi har fått en nu. I'm little T. I'm just a little toad. I live in Toad Town. I've been training at the dojo so I can save Princess Peach. Little T. Nästan Mr. T. Jag är inte 100. Jag har ju läst det någonstans. Inte när det blir klart. Innan sommaren. Fan vad gött. Det ser jag fram emot, Eva. Det blir trevligt som sagt. Ja, det låter väl smart. Det låter smart. Frågan är om det är han, den där lille svampen som vi ska leta upp. Jag känner att jag är lite lost nu. Just det, det var här. Men där vet jag inte heller hur vi... Hallå i rymdfrosten. Läget är nog under kontroll. Själv är. Det är mer Paper Mario här idag. Det verkar ju gött. Vi fortsätter med det. Mässor det gör vi, får hoppas det blir några vettiga mässor. Breath of the Wild 2, ja fy fan du, det är du inte ensam om. Fasiken så gött det ska bli. Ja, just nu håller jag på att spela Xenoblade Chronicles 3 even. Snart upp i 120 timmar kanske. Jäkligt gött spel faktiskt. Ringer runt och gör allt av sidequests som går bara för att dryga ut så att spelet inte ska ta slut. Jag såg det fanns några expansioner att köpa också, eller DLC. Men det är väl det som jag spelar offstream nu. Annars så är det väl det mesta som jag spelar här via stream faktiskt. Fin är den din prosten. Mycket bibelspel blir det. Men det blir inte bibelspel offstream. Så jävla kul är de inte. Ja, mycket bibelspel. Jävlar ska det handlas. Jag vill inte slåss mot min fienden. Jag vill bara ta mig vidare. Jag som trodde att vi skulle ha klarat i alla fall att få en räddat en stjärna idag, men jag vet inte hur jag ska ta mig dit.
Ja, det är bra. Det är jäkligt sekt. Det börjar sekt. Det börjar jäkligt sekt. Men när det väl griper tag om en så blir det riktigt bra. Så det kan rekommenderas varmt. Fan, så råkar jag hoppa på han med taggen. Jaha, nu är jag med. De badgen jag valt kanske är passiva. Vad gäller gå bedre när man behöver. Men ja, jag hoppas ju väl att det kommer någon remake på Xenoblade. Spelet som var till Wii, vad var det hette? Jag minns inte vad det hette bara för det. Hoppas det kommer någon remake på det någon gång med. Men ja, jag var ju tvungen att importera Special Edition-lådan där i van till sist när det inte var någon i Sverige eller som tog in det. Jag var tvungen att ha det, kändes det som. Går jag ens ett rätt håll? Där ja. Tack så mycket. Fan, bilen tog precis slut där i brottet, men tack så mycket för 13 månader. Fan, jag ligger vad steget efter det här infrosten. Det är mer portal ikväll i din prosten. Man skulle gärna kunna öka hastigheten på såna här fighters, känner jag. Oh, you can't move. Jag vill ju inte hoppa på han. Med portaler. Trevligt. Har du någon aning om hur långt in i spelet du har kommit? Pixel är bra skjut. Där var det. Jag kommer ju fortfarande ingenstans i jädra skitspel. Vi flyr. 44 guld, så tar vi reda på hur mycket guld vi har när vi har flytt. Jag tappade 3 kronor. Ja, jag kan plocka upp pengarna igen. TikTok säger jag bara. Men är det till någon tröst så har jag gått vilse här också, rimprosten. Är det en annan väg? Frågar ni. Nej, det har inte varit. Åka på allt. Är det en ny väg? Can it be or you Mario? Welcome to Koopa Village. Wish we could really become welcome you. We're in big trouble. Big trouble in Little China. You see what kind of madness is going on. The master sees the madness i alla fall. Ja. Det är det som är Helicopedro och Savanta. Han varvade det här i december.
Oj, där har vi såna där. Vill naughty. Han snodde hans skal. I owe you one. This can't walk around without my shell on. Talk about embarrassing. What's your overall? Okay, vi vila. Skaltjuven, ja. Jämna skaltjuven. Gemet, ja. Good. Did you? Vart är vi någonstans? Kan man... Man kan inte snabb-TPa än på kartan, men det kanske vi kan lära oss senare. Koopa Village är vi i alla fall. Så odåger som terroriserar. Thanks Mario. The shell was made to order. Ska vi slåss mot dem här eller vad ska vi göra? Vad hittade vi där för någon skit? Music. If it worked, daces and paralyze all. And just briefly, like you said, on that. Voltrum. Cool. Let's see if we can drop in shit there, man. Men kolla här! Fan vilket gött hus han har! Boomblaster och... en palm. Golden Oldies Station. Trevligt. Extra caution. You must listen. Koopa Bros in the fortress worked us too hard. As far as they concerned, laborers have no rights. I will never ever go back work in such a terrible place. Herbo Bombs. We just ran. Passes. Fussies. I don't leave the house because I couldn't bear it if the fussies made a fool of me. Vi sätter på lite trill musik där. Mm. Paperboy kan man ringa.
Vad tror du om Paperboy på Master System, rimfrosten? Tror du det är en hit? Känns så. Känns som det borde vara. Behold my power. That was not only. Super power, wasn't it? Jag ska rädda alla de här. Eller hjälpa alla. I might have known you're so clever, Mario. Put a high-tech lock on my shell so that the fuzzies can't take it. Never managed to pry it off me now. What did the monkey wall? Give you a hat. Jag hänger med Rubbe. Det råder krig här. Soppa. Vad händer i det här huset? Kind of busy right now. Aren't you Mario? My name's Cooper. Oh, I'm psyched to meet you. Us meeting here has gonna be fate or something. Need a huge favor. I hope you'll help me out. This wild fuzzy took my shell, which next to my life is the most important thing I have. Can't go out without my shell. Period. Way too embarrassing. De är inne i hans hus. Därför hela huset skakar. Och han har ett blått skor. Oj, här har vi någonting. Nej, det är fiender också. Fuzzy. Fuzzy eyebrows. Vem var det som var Fuzzy Eyebrows? Det var han Lee i Naruto. Han biter med de jävlarna. Vi får se vad vi ska lira i helgen som kommer. Jag kan inte hoppa här. Alla. Huj! Nej, nu var det inte. Mjork! Mjork! Vad är det för jävla ljud? Mjork! Apegratter! Nej. Jag såg jag vilken. Thank you.
Not bad champ. Det var till så warm up. Ah, sånt här är jobbigt för ögonen. Fortfarande samma. Fan, den kommer längre och längre ner. Now I'm serious. Jag tror det är den här. I give uncle. Take the stupid shell. Där. Nice. This is my shell, all right. Kan de han joinar oss nu då? You're the greatest, Mario. I owe you big time. I have an idea. Do you happen to know Professor Colorado? Ah. Vi mötte någon Professor Colorado. Naturally, he's a Koopa who's a professor of archaeology. He also known as an explorer. I live next to him. Been admiring Professor Colorado ever since I was in my egg. Spindeln så rätt stenad ut. Cooper joined. Okej, nu har vi han. Press to make him throw himself and reach an item or a switch in the distance. Nice. While in battles he can attack an enemy on the ground with shelters. Or attack all enemies on the ground with power shell. Alltså gött, då har vi fått en ny karaktär. Kan man switcha on the fly? Det är ju gött. Change my mind, sucker. How about a fight? Oj. Sucker. Nu prövar han här då. Och han använder flower power också. Nu prövar den här. Push to the left and release it. Okay. Han har ju sparkar i vägen. Det var ju asgod. Ja, men det är ju nice med att karaktärerna har lite olika abilities med. Det kan man ju pröva sig fram. Och det är det strävliga som fan. Man delar FP med, okej. Torkad svamp har du fick. A very dry mushroom. Nej, inte bra. Nu lär vi ju levla, eller? Ja. Det gjorde vi. Vad vill vi ha denna gången då? Sist tog jag HP. Kanske.
musiken är full fest när man levlar upp i det här spelet. Det kunde ha varit så i alla spel. Ett jävla liv när man levlar. Nej, men det ska jag säga, det är trevligt med ett N64-spel som faktiskt har åldrats. Åldrats bra. Där. HP plus badge. Okay. Vad kostar den att använda? 3. Vi har på oss den. Lite tåg så blir det en tank. Det är bara att spåra de andra här i staden nu också då, kanske. Eller har det lugnat ner sig eller? Fuzzies are gone. It's a bit boring here now. Ja, men nu har vi ju så vi kan ta oss över vattnet. Bra om alla även långt in. Oh, my little Cooper. Hans mamma. Då kunde vi gå ut bakdörren. Bookshelf in Colorado's room. There's also a few that seem somewhat less intellectual. Men här känns ju som man ska kunna göra något. Men här kunde inte göra något vettigt mer än att prata, va? I don't usually ask for favors, but perhaps could you borrow the books Copa Legends from Colorado? Ah, ja. Lite bättre för oss. Fru är det här. Don't let that old cult work it too hard. It's known to do that. It's also a bit short-tempered. Legends. Shells and exercise. Firmer shells in 30 days.
att vi får något bra. En krona fick vi. Han vill ha massa skit. Lava sleepy sheep, ja, det har vi också, det kan man lägga på botten. En krona till. Vi tar alla hans sidequests i alla fall vi kan, så vi får väl silver credit. It's to play in the playroom. Han vill inte ha någon favor at the moment, okej. Okay. Då så, då bör vi kunna ta oss in i de där törtlarnas borg. Save. Det är klockan. Ja, vi kan försöka ta oss närmare dit i alla fall. Bra. Time to bask in the sun. A little music on the radio, a little sunshine on my shell. Does it get any better? Fan, han lever livet. Det är livsnjutare. Jaha, så deras vänner är fången. Fullt liv. Och så. Jävlar. Progress äntligen. Fan, det var lätt att gå missa och se att man kunde gå ner där. Ja visst, det hade vi massa tid för vi inte visste var vi skulle gå. Men för fan så kommer det skit i busken. Det är svår, som sagt, dodge är fan inte lätt det här. Killer Shrew! Det är du som var här, fan, jag trodde det var IFG som skrev samma färg. Ah, hur får vi tag i den? Jo, det kan vi få tag i här på den kampen. Så. Ah, nej, vill jag inte slåss mot. Lightning destroys one enemy. 5. Ja, det ska vara. Nu så. Äntligen. Den kan vi ta oss över. Fuck. Jag fick skalet i huvudet.
Ja du Fletcher, nu äntligen. Äntligen går det lite framåt. Spelar du något gött Fletcher? Jag har fått en ny medhjälpare här, Anna Skolman. Oj, man kan byta mitt i fighterna med. Alltså okej, okay, då blir man av med sin tur, men det är ju trevligt att veta. Det är ju jäkligt gött. Fullpaddan från Skövde. När var det Mario-filmen skulle komma på bio? Var det innan sommaren eller? Vi skiter i fienderna. Det ser ut som det du pajar väggen här på något sätt. Icke. Oj, är det första grottan nu? Vi går in i den idag, tror jag. Turtles-tötlarna är här. Marcel already. I got to tell the leader. Red Koopa! Kunde ju gå runt den här så här. Skulle du ha gjort det kanske? Ja, det är bomben med. Jag har inte hittat någon ny nytt vapen än, men det kommer kanske. Det var Bombi här, han är lite nöjare. En liten stortje. Vadå? Nej, nu blir han galen. Håll den i hatten. Inte spränga. En nyckel! Trevligt. Jävla lås. Tänker på låset i
Hot shots är det va? Hon har ett jäkla lås. Du ber mig, du har inte missat asmycket. Vi har fått en ny karaktär. Skålman. Och äntligen precis tagit min i... Precis tagit min i... Första grottan i spelet. Legot är klart. Fasiken. Ja. Många bitar blev över. Avbitare och lim behöver man när man bygger Lego. Jättemånga. Gött. Jag bara kastar dem på golvet. Så... Eller nej, kastar dem inte på golvet. Det är ont som fan att trampa. Ja, det ska du göra. Har du mått, va? Jag heter Vörtlarna. Let's see the great Mario get them further now. Jag mått som en prins. You'll never find your way through this fortress. Nej, som sagt, vi är i första grottan nu. Oj. Vad är det här? Power bounce badge. Jump on one enemy continuously until you miss an action command. Oj. Uff, det är en sån där som kan vara asbra om man är duktig. Men jag är inte duktig så den är inte asbra. Men någon sån fanns det ju i Mario RPG också, vet jag. Där man verkligen kunde nöta in skada om man tajmade det perfekt. Men hur kommer jag upp där? Och så kan jag få något. Ah, nu kommer ingen så. Jag tycker det här fan är ganska snyggt ändå. Men det är ju som sagt, det är ju... Aj, aj, aj. Där uppe har vi en knapp. Fuck. Ja, jag vet inte, vi har precis egentligen kommit in i den, men det känns ju lite... Jag tror som sagt att den första av de där sju gallingarna ska finnas här. Den första av de sju vise vad det nu var. Där måste jag ju ta mig in på något vänster.
Jag förstår inte vad jag ska göra. Hur visar männen jag? Byta kan han här säga något vettigt. Built en Tyree of Stone. Den är kall i grottan. Central area. This area looks extremely suspicious to me. Vad var det för farligt spel du spelade igår, Bearman? Jag fick bara lurkat lite. Innan jag var tvungen att däcka. Konarium, är det så farligt ut? Är det PS5? 4? Är det något tight? Det är frågan. Ett skräckspel, eller? Mm-hmm. I heard there are many tricky parts in this castle. Ja, det är det. I wonder who built it. I'm pretty curious look. Jag kommer ju ingenstans. Jag förstår inte. Här kommer jag ingenstans. Ah, ingen aning vad jag ska göra nu. Jag kan levelgrinda här liksom. Döda den här så har vi dödat alla vakterna i det här området. Fyra är den här. Alltså det var så. Det var lika jävligt det alltså. Och nu på en forsknings... station och insett alla är borta. Mhm. Men det är lite thrilleraktigt eller? Men jag måste ju ta mig på övervåningen här nu på något jävla vänster. Men hur kommer jag upp? Där är en nyckel, men jag kommer inte in där. Jag misstänker som sagt att man ska kunna slå sönder väggen där på något vänster med. Psykologisk skräck och fy fan. Inga monster, nej. Psykologisk skräck är fan bland det värsta, är det inte det? Eller i och för sig. Monster är alltid monster, men... Här känns det ju som man skulle kunna göra något också. Vatten och skit med. Går ut.
här kommer jag ingenstans. Ah, jag får nog sova på det här. Kan vi gå någonstans här? Ja. Det är säkert skitlätt med. Det är det som är det retliga. Jag hörde fan djur hela tiden. Ja, oh, fy fan, det är läskigt som satan det där. Jag vill inte be Airman sova i natt alltså. Nej, där. Star Spirit. Jag tror den första Star Spiriten ska vara här inne. Han har vi fått. Ed Myers, Colorado, World Renowned Expert. Gumbario. Jäkligt snygga sådana målningar som är där. Ett gäng att rädda. Use it in the... to play in the playroom. Playroom vet vi inte vart det är ens. Jag har väl ingen badge här jag kan använda mig av som... Nej. Nej, ingen aning. Vi lägger en save här så rundar vi nu av här för ikväll. Tror jag. Det känns känns lagom. Ja, nej, vi gör nog det. Vad hade vi i tid? 3:37. Ja, tack så mycket, Ragovit.